HV vann skotten 15-7 i period nummer 1 och David Petrasek sköt kvitteringen 1-1. Tiden för det målet 19.56. Och mindre än minuten efter 2-1 målet kom kvitteringen. Chris Beach till Johan Lindström som gjorde comeback och 2-2. 2-2 matchen till förlängning, men en förlängning utan Mattias Karlsson, Timråbacken, som fick matchstraff i tredje perioden. Precis som i Timrå i torsdags så blev det HV-seger. Matchvinnare då Jukka Voutilainen, ikväll Chris Beach. 3-2 till HV och 2-0 i matchen.